Jag kör en halv carpaccio till förrätt om det går bra. Sen kör jag en halv havskatt till varmrätt med ett halvt glas vitt vin, husets. Och sen kör jag en halv liten sån här tryffelboll till efterrätt. Du, och sen en halv dubbel espresso till den där lilla bollen. Efter inte en enkel espresso istället? Ja, men jag är ju sugen på en dubbel espresso. Halv.